inte saknat någon man mig sen jag flyttade till skogsbrynet här. Jag har valt att leva ensam och tänker aldrig mera bli kär. Men vem är det där som knackar på dörren? Vad är det han vill? Jag öppnar på glänt. Han står i trappen och räcker fram osten. Se här, gorgonzola, jag såg att ljuset var tänt. Han är en man, en vacker man. Han är en man, vacker man. Ja, vem är det där som knackar på dörren, som frågar om jag vill bjuda på te, som ser sig omkring och tittar på tavlor och pratar och skrattar och får mig att le. Han verkar vänlig, mjuk och belevad. Jag bjuder på bröd, men inte på vin. Han sitter i soffan och konverserar. Jag blir alldeles darrig. Ja, han är fin. Han är en man, en vacker man. Han är en man, en vacker man. Åh, han sträcker ut sig på min röda soffa och frågar mig vänligt hur jag mår. Vad är det han vill och hur ska man vara när man varit gift i 30 år? Han lyssnar och blundar medan jag spelar senaste sången om gröna träd och fåglar i vinden som flyger tillsammans. Jag vill inte längre. Som sover, mörkret är borta, våren är här. Ja, han har väckt den björn som sover, som i vaket undrar vem som är kär. Tillsammans.